Wow! Wow! Aliens! Ja, jag är död. De kommer Satan. Jättemånga. Jättemånga kommer de. Nej, de skjut. Nej, de skjut. De bara tuggar sönder här nu. Jag har inga vapen, ingenting. De tuggar sönder allting här nere nu. Mm. Varför har ni shotguns? Precis, ja. Jag får båda era shotguns. Jag är på er. Sluta fortfarande. Jävla. Okej, mina rapportverk till slut. Varsågod Martin. Vi löste det. Mm. Frågor? Som inte ja. Rör våra shotguns. Är vi nöjda för kvällen? Ja. Det ligger en massa lik på dina transportband. Har du tänkt låta olja kvar då? Nej, jag har inget transportband ens. Jag kan titta på det just nu. La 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 la. Du uppgiven? Ja, lite känner jag mig. Allting är igång igen, så det är ingen fara. Ja, det är inte samma sak. Okej, motherfuckers. Turrets. Ja, jag håller på att bygga mur där. Att detta inte skulle hända. Ja, jag tycker att det är lite ditt fel att detta hände. Ja, alltså du får... Jag ser att det ligger mur i kisten. Utveckla! Utveckla! Det är inte någon nytta där. Det här med att... Alltså, ta död på aliens. Ja. Det var ditt ansvar. Du och Jesus. Ja. Tack. Mm. Titta här. Om jag bara står här, vad tittar du på då? Jag tittar på kopparplattor som lägger sig på en halva. Mm. Inte bara det. Hur går transportbanden? Hur de går? De är inte symmetriska. De är inte alls symmetriska. Det är de väl. Var är de osymmetriska? Du menar att... Ja, okej. Okay. Ja. Ja, det är inte bra. Nej. Rip dreams. Jackie. Mm? Hur länge tror du vi kan hålla Martin kvar i detta spelet? Det beror på när aliensen attackerar igen. Ja. Nedräkningen har redan börjat. Ja, sorry. Vi har spelat i kanske 2 timmar nu. Mm. Och vi har fortfarande inte ens automatiserat Iron Gears. Nej.
gör inte saken lättare att du belyser problemen sådär. Så. Ska vi se, jag höll på. Du tog alla inserters. Jag har stått ut alla jag har, jag håller på att bygga nya. Ja. Vad håller jag på med då? Jag vet inte, alltså vi kommer ju behöva sätta ut. Allting kommer ju gå ut till höger. Mm. Där behöver vi ju snart börja automatisera grejer. Mm. Ja, tack. Jag har lite flaskor. Mm. Ska vi se, de långa insertersen, de sätter in kol. Ja. Så. Vilket håll tänkte du gå med Radiance? Planen var de uppe till vänster först. Okay. De har attackerat två gånger där. Mm. Mm. Så de är major dick holes. Okay. Så jag behöver en granatproduktion upp stat. Ja. Stat. Sa du det till oss eller? Det är ni som är automatiserande. Ja, och så sa vi att det krävdes. Kol. Kol och iron. Iron plates och kol. Nu börjar jag med en lite mindre inhägnad. Men det får duga så länge. Mm. Jag måste ju säga det, jag tyckte inte jag märkte så stor skillnad på spelet från när vi spelade för några månader sedan och nu. Men den här jävla horden som kom där, det gjorde de inte innan i alla fall. Det är möjligt. Ja, så här bunkade de inte ihop sig innan. Fan vad många de var. Det var bättre förr. Nej, det var det inte. Då var de lite väl passiva tyckte jag. Kan jag göra något mer för dig här, Martin? Jag tror inte det, inte just nu. Då går jag och förbereder för autoproduktionen. Ja, gör du det.
Varför står researchen stilla? Du saknar väl science packs? Ja. Där har du alla tre resurser, Blackie. Mm. Hugg in. Okej. Mm. Granater var Martin sugen på. Mm. Ja. Ska vi göra så här att vi... Om vi ska bli av med alienproblemet någon gång så bör vi nu använda det. Kommer sån läskig musik igen. No, you don't. Ja, så. Jag tror vi klarar oss på denna setupen. Fram mm. tills vi har logistics-robotar. Mm. Det tror jag. Oj, där kom en Martin. Big. Har du tänkt ha med honom? Vadå? Vi har inte mycket plats att bygga på nu. Vadå? Är detta det enda stället vi ska bygga och bo på? Du får bo var du vill. Wow! Ja, detta är den permanenta, fasta, aldrig flyttbara muren. Så nu har du dina restrictions. Frågor? Frågor på detta? Jag skulle behöva 80 stil. Mm. Har vi någon stilproduktion eller någonting uppe eller? Minimal. Minimal? Extremt minimal. Det är inga 80 uppe än då? Det är ja, det är kanske. Vi har 80. En liten kista här uppe. Ja, 60. Vad är detta ut till då? Detta här när jag gör nu. Detta ska gå vidare sen till autoproduktion. Till exakt av allt. Kugulen och granaterna och allt detta. Allt, ja. Exakt allt kommer där. Men ni har jättemycket plats här nere. Då föreslår jag att ni bara går ner med de tre banden. Och nu kommer. Upp vänster. Jag vill längst jävla borta. Hjälp. Inte på mina grejer igen. Vi kollar nu. Så. Okej, allt jag hade på mig försvann nu. Ja. So that sucks. Mm-hmm. Jag såg var de kom ifrån. Mm. Och jag tror inte de kom upp till vänster från. Nej. För de kom springandes längs med sjökanten. Alltså vänster, typ vänster ner. Nedanför sjön eller ovanför sjön? De kom ovanför sjön, men springandes längs med stranden. Precis som om de kom nerifrån. Så de rundade sjön bara? Ja, det känns som de kom ifrån sydväst. Det känns som att de kom från sydväst. Mm. Men men ska vi mura in här uppe då också? Det måste vi göra. Jag tror vi måste det göra. Murproduktionen är ju inte riktigt där än.
får försöka hitta någon choke. Det kommer vi dra av här kanske. De har inget bränsle, de här steel furnace, eller furnacerna som är till för steel produktionen. Det räcker inte. Jag drar en rakt upp här, så gör jag bara en kant runt om, svänger typ här. Ja, höger här. Ja. Ja. Vi har ingenting där ovanför som vi vill åt ändå. Nej. Vi ska sätta bara komplett mur nu, så måste vi fan få upp autoturrets ganska så pronto. Mm. Tuggar de igenom muren eller kommer de till att börja runda? Jag rundar väl först. Ja, sen kommer de bara tugga. Sen när de inte hittar någon ingång så kommer de till att tugga på. Precis. Ingen pathing. Så research packs, så vi får bort den här jävla logistics-grejen. Mm. Ja, jag startar 100 stycken. Vad är det vi behöver? Ja, det är 40 gröna, 40 röda. Jag startar gröna. Ja. Då gör jag ingenting av det. Ja, vi skulle behöva få igång produktionen av de här enkla som koppar, wire och kugghjul och det här. Vad sa du? Hade du någonting som gjorde granater här nu eller? Nej, jag smällde bara ihop några manuellt. Okej. Okay. Mm. Iron plates och kol. Jag har en på mig. Jag kan starta upp den. Ja.